Gatuslang här. Jag befinner mig på Streetstyle-butiken, Gamla Brogatan, rätt över gamla Pitch Control. Vi ska få träffa den mytomspunne rapparen Seron från Retarderat Eleverade och Mobbade Barn med automatvapen. Han har varit på min bucketlist ända sedan jag startade Gatuslang för 12 år sedan. Så nu ska jag äntligen få dyka ner i hans karriär och hans skapande. Let's go! Hej och hjärtligt välkommen till Gatuslang. Stort tack Pontus, kul att få vara här. Äntligen! Det här är en viktig pusselbit i Gatuslang och i min hiphop-historia som sitter här idag. Ja, kul. För mig känns det bra också att få vara här i just den här kontexten och möta dig och hiphop-publiken. Det är verkligen en förmån. Mm. Och du har ju varit med i några intervjuer i framförallt kristen media. Mm. Men inte riktigt, det var länge sedan du nördade lite i din egna hiphop-karriär och hiphop-musik. Ja, men precis. Så det har ju varit en vandring tillbaka för mig till hiphop-rötterna. Och att sålla och sortera och se liksom, var man kommer ifrån, vad man var med om. Och landa i det som man känner är sitt jag i hiphopen. Så ja, Det känns kul. Ja. Och David Ringbäck då är främst känd som Seron kanske då i hiphopkretsar, svenska hiphopkretsar. Precis. Hela vägen från São Paulo i Brasilien har du tagit dig hit då med din familj. Just det, vi är bosatta där. Min fru är från Brasilien och vi har två barn så de är uppvuxna där. Så vi har bott där sedan 2005 så vi är inne på snart 20:e året i lite sydligare klimat. Ja, spännande. Vi ska ju nörda ner oss här då i dåtid och i framtid tänkte jag. Och prata om den här spännande tiden som jag växte upp med som tonåring då. Där jag lyssnade på Mobbade Barn med automatvapen. Mm. Retarderat, eleverade. Ja. Och när det här med våldsironi, punchlines och hela den biten kom in och ändå ritade om kartan på svensk hiphop. Kan du känna att du är en del av det? Jo, men alltså, vi blev ju banbrytande just genom att vi plockade ju upp mycket av det som hände i amerikansk underjordisk alternativ hiphop då, liksom slutet av 90-talet. Just det med våldsironin, just med punchlines, just med avancerade rimstrukturer och flerstaviga rim. Just med att gå utanför lite mer statiska flow, kunna liksom göra de här bryggorna i flowet och landa på lite ovanliga ställen, rimmen dyker upp lite varstans. Så ja, men där var vi nog bland de första i Sverige att göra det, det tror jag. Du lägger ju en rad avantgarden höjs redan som 18-19-åring. Alltså, du var i ung ålder då. För att, vi kommer komma in på det. För du slutar ju då rappa redan som 19-åring. Där lägger du micken på hyllan. Precis. Det var ju en kort, intensiv period som kändes som ett helt liv. Därför att man, alltså, det man ger sig åt känns ju som att det är allt som finns, så att säga. det är den verklighet du lever i. Så att även om det är, jag menar, när händer det? Det är mellan man är 14 till 19, liksom, något liknande. Men sen också intressant att tänka sig att hur många av de här som har gjort bestående intryck musikaliskt har varit i den åldern. Alltså 18, 19, liksom 20. Hur gammal är Nas när han släpper sitt album? Ja, det är ju precis i den åldern. Ja, 1920, så Ice Cube och de ritar om kartan. Razzcast är väl inte så mycket äldre. Va? Så att det finns någonting i att man har gått in just i vuxen åldern på väg in. Så att språkligt och liksom intellektuellt är man kanske tillräckligt utvecklad för att göra någonting ganska så ovanligt som går utanför gränserna så.
Och sen ser man ju de som har gjort något stort där vid liksom 19. De kämpar ju för att försöka göra det där igen. Så att, ja, det är det du håller på med nu. Ta igen förlorad rap-tid. Ja, men ja, på sätt och vis. Och samtidigt som jag märker att jag kommer tillbaka till vissa grejer. Jag märker att ja, det här sitter ju liksom... Jag kan det här igen. Som jag behärskade då. Så känner jag också att jag vill gå vidare. Jag vill inte bara upprepa det. Jag bygger på det, självklart. Det är grunden. Men jag vill så att säga lära mig nya dribblingar. Jag försöker det i alla fall. Mm, exakt. Men jag tänker att vi tar det tillbaka där en gång började då. 12 juli 1981. Mm. Du födde Askim. Stämmer. På rätt sida av Sverige då, på västkusten där jag kommer ifrån. Det är ju West Coast, så att det var liksom lite profetiskt nästan att det skulle vara västkusten. Ja, hur kommer det sig att du föddes i Göteborg? Ja, alltså min mor födde barn i Göteborg, så därför blev det så. Nej, ja, men det var inte så. Ni bodde där då? Vi bodde alltså där, ja precis. Jag bara skojar. Det var inte på semester? Nej, vi var bosatta där. Så min syster, min äldsta lilla syster är också född där, så vi bodde där ett par år. Sen flyttade vi till, då tror jag vi hamnade i Åkersberga faktiskt. Så då hamnade vi liksom på den här sidan av Sverige. Så ja, då föds min äldsta lillebror här i Stockholm faktiskt. Och då är vi en trebarnsfamilj. Min pappa jobbar nog faktiskt på häktet, tror jag, eller något fängelse eller något i Åkersberga. Så efter det så flyttar vi till det kommer handla lite om flyttar, för vi flyttade en del. Så flyttade vi till Skultuna utanför Västerås. Där bodde vi något år. Sen flyttade vi till Märsta, där min pappa då fick anställning som ungdomsledare i Pingstkyrkan i Märsta. Och sen kan man väl säga att uppväxten och vårt liv var ganska baserat på att pappa fick jobb någonstans. Så vi hamnade uppe i Harmånger i Hälsingland, en liten ort utanför Hudiksvall. Då föddes mina yngsta småsyskon då. Du har fyra syskon? Fyra syskon. Och min mammas sista graviditet var tvillingar som upptäcktes i samband med förlossningen. Så då gick vi från 3 till 5 på en stund. De hade inte upptäckt det för att bebisarna låg liksom uppe på varandra. Så ett ultraljud på 80-talet i Sverige. Det finns ett hjärta som slår av, vi nöjer oss. Ja. Så de plockade ut ett barn och så fanns det till där. Så ja, vi blev en stor familj helt enkelt. Med ganska många flyttar så. Sen fick pappa anställning nere i Småland. Så då hamnade vi i Kultorp. Där nöjesfältet High Chaparral ligger. Västern. Klassisk mark. Precis. Så vi smög ju in där liksom, hittade vägar för att ta oss in där och på fältet. Och där jobbar min pappa som pastor i kyrkan där. Min mamma jobbar också som typ diakon med det sociala arbetet. Men vi är en fembarnsfamilj, det är en stor familj. Ganska ansträngt ekonomiskt. Litet samhälle, låga löner. Men där någonstans börjar väl, om man då ska gå in på musiken, där börjar musiken och liksom komma in, kan man väl säga. Någonstans på landet i Småland alltså. På landet i Småland. Är det där du upptäcker hiphopen då alltså? Ja, långsamt. Alltså som 8-åring så är jag intresserad av att läsa böcker, leka som alla andra, spela fotboll. Det var drömmarna om att bli fotbollsstjärna. Men musiken kommer in, alltså jag är fascinerad av musik. Jag hör mycket musik hemma. Min pappa sjunger i kyrkan. Min mamma sjunger hemma. Alltså den som är uppvuxen i kyrkan, i frikyrkan, hör mycket musik. Alltså varje gudstjänst och under veckan så bärs man av musik. Man sjunger helt enkelt
i sitt liv, så att säga. För annars är det ju, och ni flyttar runt mycket, annars är det ju Åmål som man förknippar dig med. Precis. Liksom, där dina första liksom, inspelningar kommer ut, då bor du ju i Åmål. Ja, precis. Så efter perioden i Småland, vi flyttar till ytterligare en ort i Småland innan vi hamnar i Åmål. Och då har min pappa slutat jobba som pastor. Han har haft en period på fabrik i Hillerstorp. Det är ju Gnosjötrakten, så det är fullt med fabriker. Jobbar på Thule där. Så åker hela fembarnsskaran upp till Åmål, till Dalsland. Då lämnar vi ett samhälle med 300 invånare mot det som för oss var en storstad där. Bara högstadiet hade 300 elever. Jag började i sjuan i Åmål. Min pappa får tjänst inom missbrukarvården i Åmål. Så det rör sig liksom, det rör sig alkoholister i vårt hem. De är välkomna. Och där på gården där, då, där min pappa jobbar. Men det blir en ganska turbulent tid för oss som familj. Tonåren är turbulent, rent naturligt. Jag fyller 13, min syster är 12, min lillebror är 10. Sen har vi de yngsta som är 7 år äldre än mig då, yngre än mig. Det blir tajt ekonomiskt. Åmål blir en period där vi som familj har det tufft. I samband med det så kommer hiphoppen in som ett slags svar på mitt sökande efter en form av revansch, kan man väl säga. Sen har jag en naturlig attraktion för rap. Om vi går tillbaka till Småland då, så hade jag ju hört Svullos för fet för ett fuck. Liksom. Och det fascinerade mig med rap. Så. Alltså när jag hörde rap i otroligt urvattnad form och så som den lyckades ta sig fram till ett litet samhälle i Småland. Ja, Svullo är ju gammal hittare. Robin Rass tror jag det som ligger. Scratch också på den. Ja, men du ser. Ja, exakt. Så. Ja, men jag har med mig en liten påse här. Ja. Lite godsaker. Jag tänkte vi skulle plocka upp lite gamla skivor då. Just dess skiva Rock'n'Roll från 1992. Just det. Den har en viktig plats i ditt hjärta. Ja, men det får jag säga. Då är vi fortfarande kvar i Småland. Jag är 11-årsåldern. Och då har jag några kompisar som har rötter i Stockholm. Så de liksom har lite mer... det dyker upp mer musik i deras liv än vad det gjorde på radio hemma. Så de liksom visar just det för mig. Jag köper just dess Rock'n'Roll på kassett på A6 i Jönköping. Och det blir liksom mitt första hiphop-inköp, kan man väl säga. Det börjar där. Samtidigt så lyssnar jag på Roxette och Orup och liksom allt annat som går på radio, men det finns en krok där i rappen, i hiphoppen som dyker upp där. Det var samma sak för mig, jag tror att Grannar är väl med på den här skivan. Ja, men det är det. Och den var med på en Absolut Music-samling. Ja. Jo, men den är ju, det är ju en fet låt, helt enkelt. Ja, men just det är ju också ganska så här finurliga med som kommer senare med att skriva liksom låttitlar. Ja. Istället för om det är en låt som heter N och N till exempel. Då har de skrivit bara ett N, ett och-tecken och ett N till. Jo. Ni har ju lite udda titlar i retarderat och reverade. Var det en inspiration? Inte medvetet, men just det är ju intressanta för att de leker med språket på ett sätt som kanske var... Det var ju tidigt i då liksom rap och hiphop. Det var de nog först med, kan man väl säga. Så det är ju intressant. Men det är kanske mer den här Povel Ramel-traditionen de häver ur, skulle jag tro. Ordlekarna på det sättet. Inte lika bizarrt som vi kanske gjorde då. Vi drog det till sin spets och vi gjorde det till en lek. Så
Men Pavel Ramel gjorde ju en dikt som heter Lingonben till exempel. Ja, jag känner inte till. Som är väldigt så dadaistiskt, avantgardistiskt i stil. Ja, du ser. Du ser. Så att, ja, men att leka med språk är inget som upptäcktes av oss. Alltså, det har alltid gjort. Och det är ju spännande. Ja. Men du har ju valt ut 3 skivor då, som vanligt här vid Gatuslang-podd. Alla 3 skivorna från 1996. Ja, du ser. Var det något magiskt som hände då, eller...? 1996 hände då. Det är mitt favorithiphopår i alla fall. Men jag tänkte just med hiphopen. Ja. Du är ju då 15. Ja, just det. Där någonstans. Ja. Ja, men det är liksom i nian mot gymnasiet. Alltså då har jag börjat gräva mig ner. Från just det så går jag till Snoop Doggs första platta. Ställer mig i kö på en skibutik. I Gnosjö, ringer och kollar vad de har för någonting. Vi har inte den, men vi har Alice in Chains. Liksom. Det lät lite spännande, men nej, jag skulle ha Snoop. Så att jag köpte Snoops album. Och det var liksom den jag hade med mig till Åmål. Sen började det här grävandet in i musiken. Att upptäcka att det finns en rappare som heter Ice-T. Och hur får man tag på hans skivor? Sen öppnas ju universum där. Långsamt jag får höra Wu-Tangs första album och blir helt tagen av den, alltså så att ja, och det mynnar väl ut i de här plattorna då. Ja, ska vi börja med en ganska obskyr platta då, som jag gillar väldigt mycket. Ja. Dr. Octagon här. Precis. Cool Keith då är ju mer känd som kanske. Precis. Cool Keith, jag valde 3 plattor här som du kommer att ta fram här. Som kanske påverkade mig och gjorde mig till den rappare som jag ville bli, så ville vara. Och Dr. Octagon är väl liksom en sånt album som påverkade mig mycket. Och just det här bizarra ja, men att säga saker som inte har någon koppling till verkligheten. Men hur upptäcker man en sån skiva som 15-14-åring i Åmål? Den upptäcker jag nog inte då, utan den kommer efteråt. Vi började ju åka ner till Göteborg och handla på Bengan. Och det fanns även Rickes skivbutik ganska nära Nordstan där. Så att... Det blev liksom ett upptäckande. Vi köper hiphop-magasinet, Hiphop Connection. Och, alltså man ser namn, man ser recensioner och fattar att ja, men det här måste jag ju lyssna på. Så att det är ett grävande, och det här är väl en av de så att säga, skatter som man hittar då. Det är ju grymma beats, alltså det är ju liksom riktigt bra produktion. Sen har vi ju Sir Menelik på den här också, som är en grym rappare. Och de hade en grupp ihop också. Han släppte ju på Ruckus Records. Ja, jo, men precis. Det är faktiskt en Gatuslang-gäst som haft den här skivan som en av sina viktigaste skivor tidigare. Ja. Som, jag vet inte om den gjorde någonting ihop, men han var med Plant of Trails på den tiden. DJ Porter, som proddade Organismen 98 redan. Jo, visst. Så att, han var väldigt mycket inne på liksom, alternativ hiphop. Ja, just det. Ja, men den lyssnar vi mycket på. Sen har ju du valt liksom mina, det här kunde ha varit mina skivor. Ja. Som jag har valt. Du har valt Redman då, Muddy Waters. Ja, precis. Så om Cool Keith representerade, om Dr. Octagon-plattan representerade det här absurda, oväntade, liksom, det här lite oförståeliga referenser som inte går att tolka, så är ju Redman funken. Så, alltså, det var någonting som gjorde intryck. Det finns väl få rappare som kan låta så funkiga som Redman. Alltså, bara hans röst är ju funkig. Mm. Liksom, det räcker ju att han kör sin... Så är det. Så det låter coolt liksom. Men han har ju också humorn, tänker jag. Men han har humorn, det finns också det bizarra. Han har någon form av självkritik också. Så att han skryter ju liksom att han är ju liksom en MC som dissar andra.
Men han kan också göra sig rolig på sin egen bekostnad. Så ja. Har du lyssnat på det här på senare eller någonting? Jag gjorde det faktiskt för ett tag sedan. Ja, men det är fortfarande bra. Här tycker jag faktiskt att han är på sin topp. Alltså, skivan efter köpte jag också på vinyl. Kände att den blev lite tråkigare. Det här är liksom, det är hans, för mig är det hans bästa släpp. Dessutom så är han är både funkig och han är rätt så avancerad i rimstrukturerna här. Det är inte bara en lång rad med ett rim på slutet, utan det är liksom rätt så saxat så. Så att, ja. Mm. Funken. Grym platta i alla fall då. Men om Redman står lite för humorn och speglar det i rappen. Och Dr. Octagon och det liksom flummiga. Ja. Så har vi ju, tänker jag, den här plattan representerar lite flow lite grann, eller? Stämmer. Razzcass, Soul on Ice. Ja, men precis. Det här är en vattendelare. Liksom lite som Wu-Tang's Enter the 36 Chamber var en sån här mind-blowing upplevelse, så var väl också mötet med Razzcass och hans flow, hans rim, hans offbeat-grejer, det påverkade mig djupt, så att liksom rent rappmässigt så liksom kanske Redmans funkighet och ha det studset liksom. Men Razzcass förmåga att lägga de här långa grejerna, lägga rimmen på en oväntad plats. Så ja, det är en bra beskrivning. Här har jag fått mycket intryck. Och en av de saker som Razzcass har lärt mig, som jag har förstått i efterhand, det är att sista raden måste inte alltid rimma. Och det gör du ju verkligen ofta det, alltså att du bryter av rimmet, att rimmen kommer i. Ja, just det. Liksom i raderna tidigare. Och det gör Razzcass. Alltså han kör liksom där alla rim och sen bla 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 bla. Forever, liksom. Alltså det han gör då, Razzcass, är att han öppnar upp. Och istället för att stänga ner, vilket är snyggt också. Alltså du stänger, det blir stabilt. Det är en vägg du sätter upp där. Men han öppnar upp, liksom. Mm. Så att det kan komma vad som helst. Razzcass gör det öppet genom den strukturen. Så dels berg- och dalbane-flowet, det snabba, de långa raderna, men också att stanna med en öppenhet. Och det är någonting som jag gillar. Det är några av mina favoritrappare gör det. Furmanch är bra på att göra det. Men även typ Breeze från Juggernaut. Han är också väldigt bra på att gå över rader på det sättet. Ja. Kul! Dr. Octagon, Razzcass och Redman från 1996. Men där någonstans är din upptäckt av hiphop i Åmål och du börjar rappa själv då. Först som Super D är ditt första rapnamn, eller? Ja, det är min första e-mail också. Och då talar vi om alltså att jag ringde hem till mamma och frågade, får jag skaffa mig en e-mail? Liksom, alltså, för det var någon slags 18-årsgräns där. Så. Var det? Ja, eller att man behövde ha någons godkännande. Hur som helst. Det är tidigt. Och min första e-mail är super_d@hotmail.com. Går du att mejla fortfarande? Eller? Det är lite aktivt. Det är möjligt att någon annan har tagit det briljanta namnet. Men du träffar också vid den här perioden då en person som är viktig för din ett musikskapare, DJ Fekal. Precis. Vad kan du berätta om honom? Just det, så jag och Jonas, som han ju då heter, är två killar i Åmål. Som båda är lite, liksom, lite utanför på olika sätt och vis. Jag var väl kanske mer utanför i och med att vi, ja men med pappas jobb och så här. Vi var en kristen familj, vi var många. Vi var fattiga. Han hade andra, liksom ett annat typ av utanförskap. Han flyttade hemifrån när han var 16. Men vi närmade oss varandra. Jag visste att han lyssnade på hiphop. Han lyssnade på Bone Thugs and Harmony och kanske lite mer gangster rap sådär. Men tillsammans började vi den här resan mot hiphopens rötter. Och vi...
Ja, vi blev djupt förälskade i hiphopen som kultur, som rörelse. Det blev vår gemensamma passion. Det var en viktig vänskap, absolut. Mm. Så vi befinner oss där någonstans 97-98, tänker jag, oss i tid. Mm. Det är där du börjar connecta då på internet med personer från andra platser i Sverige. Mm. För du kommer bland annat i kontakt med Organism 12. Just det. Eller Smooth Accent, som man heter på forumen där på den tiden, tror jag. Precis, så att det är ganska tidigt internet. Och det finns rimforum där internet MCs battlar liksom med varandra på engelska. Och det gjorde du då? Ja, då var vi där liksom. Jag battlade kanske inte, men la upp grejer på engelska. Så att då går jag i 8-9 där. Kom in på datasalen i gymnasiet på högstadiet. Och skrev några grejer. Då vi träffades där, så att säga. Skicka började mejla. Men det var internationella forum? Alltså, internationella, man visste inte att det var svenskar? Man fattade kanske det på något sätt, listade ut det. Så att det var norrmän och det var folk från överallt. Såklart mycket amerikaner och sådär. Cool Keith ryktades ju om att han var där också och la grejer. Så. Ja, för det var ganska mycket alltså, som etablerade. Jag vet att Cunning Linguist-grabbarna till exempel. Men även då sådana som du arbetade med, som PSTQ och Casualty. Och hängde på de här. Nej, man var där. Det var ett forum för hiphopkulturen. Ja. Mm. Men hur liksom, skapar du dina första låtar och sådär tillsammans? Är det retarderat eller vera det som är det första du spelar in? Ja, jag tror att jag tillsammans med Jonas då, han skaffar ju sig utrustning, liksom vinylspelare och kassettbandspelare, och körde väl kanske någonting på någon enkel mikrofon till någon instrumental som han hade. Och det lät väl inte så bra, tror jag. Jag minns att jag spelade upp det för några personer som skrattade. Några liksom hiphop-killar sådär. Men det var helt enkelt kassettbandspelare. Spela in till instrumentaler och så. Sen när jag fick kontakt med Organism 12 då. Då började vi besöka varandra. Han kom ner till oss. Då hade jag börjat på gymnasiet. Då hade vi börjat få beats genom Weird Wolf, som ju var min klasskamrat då. Och vi gjorde även lite egna grejer. Och vi spelade in på det som vi hade tillgängligt. Så, så då Weird Wolf fick i samma klass i gymnasiet då? Precis. Just det, och så kom organismen från Uppsala till Åmål. Till Åmål. Ja. Och vi spelade in på Weird Wolves beat i Åmål. För du gick ju på gymnasiet i Karlstad, va? Ja. På Sundsta Älvkulle gymnasiet. Precis, medieprogrammet. Jag ska plocka fram en juvel här då. Så ska vi se. Från 1999 då. Dead Breast Productions. Ja. Retarderat eller verade. Just det. Precis. Ja, det är ju... Det är ett roligt omslag, får man ju säga. Ja, det står till och med vad som har gjort det, tror jag. Men det är väldigt udda, alltså så här när man lyssnar på den 25 år senare. Ja. Men det var smalt på den tiden. Just det. Ja. Ja, men precis. Vi brydde oss liksom inte riktigt vad folk tyckte. Vi ville göra någonting helt annorlunda. Ja, det var det här som det blev. Ja, ni blev en duo som höll på där. Och ja, men blev lite precis. Mytosper. Hur minns du Johan och organismen från den tiden då? Alltså, Johan var en person som, precis som jag, hade blivit passionerad för hiphop. Och liksom dessutom sökt sig, precis som vi gjorde, till en alternativ hiphop. Och han var ute där liksom på nätet, precis som vi var, och försökte upptäcka vad finns det mer liksom. Så han ville vara där framme precis som vi ville. Det är klart att vi kopplade i det. Vi blev ju vänner, nära vänner, som delade en
Alltså, alla vänner får ju en form av humor. Och det är ju typ den humorn som kommer ut här. Alltså, lite så här bizarrt och leka med ord. Och, mycket internt också. Mycket internt, och, ja men precis. Och, men var det mycket liksom? Satt ni och drack och rökte mycket och sådär? Nej, egentligen inte. Alltså, det kom senare. Det är klart att vi drack. Så, men det var inte såhär... Men det är ganska nykter, kan jag säga. Ja, men det är inte under berusat tillstånd som det här har kommit till. Utan vi satt och skrev och, liksom, och så kanske man drack på kvällen då. Men det var ganska fokuserat ändå. Det var rätt så fokuserat. Det var en rätt nykter tillställning, kan man säga. Kul. Ja, för Organism 12 hade ju släppt någon kassett innan där, tror jag. Eller vid samma liksom, kan, sol och ja, grejer där. Det här var väl i princip det första... Som du släppte. Ja, tror jag nog. Och hade du skaffat pottfrillan? Du hade en legendarisk pottfrisyr på den här tiden. Jag har inte fötts med pottfrilla för att jag hade inte så mycket hår som bebis. Men så fort jag hade tillräckligt långt hår för att skaffa pottfrilla så har jag nog blivit klippt så av min mor liksom runt. Så pottfrillan har alltid funnits med mig sen första fotot, så att säga. Ja. Men om vi ska ta ditt rapnamn som kommer här då, i detta del, att det är hela tiden Serum. Jag har ju läst lite historier om hur det kom, men det var intressant att höra var namnet kommer ifrån. Ja, precis. Det var ju inte Serum, utan det var ju Serum från början. Det var en tid när jag lyssnade på ganska mycket på Souls of Mischief. 93 till Infinity, och då bläddrar man liksom i omslaget och så såg man folks riktiga namn, och de hette ju liksom så här afroamerikanska, ja men vadå, Jamal och LeBron och liksom så här. Så jag tog helt enkelt ett A4 och började sätta ner lite. Ja, men jag måste hitta på ett namn som låter lite så här. Det här är ju coolt. Så det blev det något K1 liksom, bara Serum. Ja, där, så. Ja, så det har egentligen ingen betydelse. Det betyder ingenting. Det kom av egentligen min idolisering av den typen av namn, helt enkelt. Ja. Okej. Okay. Ja, men man ska snacka namn, det är rätt adderat eller verade. Ett ganska udda namn också. Var kommer det ifrån? Visst är det? Jo, men det är ju roligt för att det rimmar liksom nästan. Det finns många R där, det finns D:n, det finns en massa E:n, så att rent liksom språkligt så blir det, låter coolt på något sätt. Men det var ju våran ambition att det skulle vara lite pucko och ändå så liksom var vi liksom upphöjda och det summerade väl kanske vår ambition att vara pucko men bäst. Ja, men om då rätta det att Vera är ett väldigt bra och roligt namn, så 1999 så kommer ett mixtape från Karlstad. Ja, fina Karlstad. Och det är då första gången som man får höra ett annat artist. Namn, eller ett gruppnamn. Mobbade barn med automatvapen. Ja. MBMAs första låt, Jag missar dig. Ja, men precis. Ja, men då har vi alltså genom Organism 12 kontakter med PST, som i sin tur ju är vän med Leo från hiphopscenen i Göteborg. Då har vi liksom börjat stråla samman allt mer, så att parallellt med att vi gör saker, jag och Organismen, under Retarderat eller Verade, och det fortsätter egentligen hela vägen som en duo, ett duoprojekt, så blir det ju, det blir en magnet så med att åka till Göteborg, och vi börjar och bli en grupp. Och så kommer de upp till Karlstad och vi spelar in där hemma hos en vän i en garderob där. Och ja, på den vägen är det väl typ... Mm.
Och du har även en sololåt med på den här och två låtar med Hammish då som senare blir tokdissar av PSDQ och låter En varning till Judas. Just det. Året efter. Men det var inga problem, för du hade en god relation med Hammish, eller? Ja, precis. Alltså Hammish var ju del av hiphop-scenen där. Man hälsade väl på varandra och sådär. Men det reflekterar väl lite den tiden att det var lite taggarna utåt sådär. Alltså vi skulle hävda oss och om någon bajtade så liksom så då hoppar man på dem direkt. Så det handlar nog mycket om att det var där och då. Mm. Ja. Och det var ju många som bajtade MBM och eran stil. Ja, alltså den första stilen blir ju alltid härmad. Vilket ju inte alls är konstigt. Jag menar, vi hade våra influenser. Vi plockade upp tonfall och sätt att rimma på från andra personer. Så precis som jag plockade upp saker från Razzcast eller Redman så har ju de sina referenser. De har lyssnat på Freestyle Fellowship eller liksom Cool Moe Dee eller vad de nu... Och Rakim och... Alltså, som i sin tur har sina referenser. Så att det där med bite och influeras. Det finns en ganska så... Ja, det är en ganska tunn linje mellan de två. Det får man ju säga. Och det tycker jag, det bjuder man på. Varför inte? Det är bra att folk får influenser, för det har man själv fått. Ja. Men du nämnde medlemmarna här i MBM då. Mm. Mobbade barn, matematvapen, organismtal nämnde du här innan. Mm. Men hur PSDQ och Leo då? Hur kom du ihåg dem från det? Hur minns du dem från den tiden? Ja, precis. Nej, men jag åkte ner till Göteborg under helger och liksom fick bo inne hos dem. Och det var ju att bli välkomnad lite närmare New York, så att säga. Alltså där fanns det liksom en samling med vinylskivor och där fick jag göra Razzcast och... Där fick jag träffa andra hiphoppare och där dök Loop Troop upp helt plötsligt, eller några medlemmarna. Det var en öppning in i hiphopvärlden och hiphopkulturen verkligen. Av lite erfarna personer, de var ju något år äldre än mig sådär, så jag var ju liksom... Ja, PSDQ är ju 6 år äldre än mig. Ja, men... Du är 81 och han är 75, så ja, det blir liksom, du var ju bara 18 och han 24. Liksom. Han hade väl egen lägenhet och eget liksom, jobb. Ja, men precis. Så man var väl liksom lite lillkillen där på ett sätt då, som fick hänga på. Men det var ju, för mig var det ju privilegierat och en förmån att få vara i den miljön. Jag tyckte att det var häftigt. Så, bodde hemma hos Leo också. Ja, det var positivt för mig. Världen växte. Upplevde det som att jag var välkommen. Ja. Och när jag intervjuade PST, han sa ju då att du var Sveriges bästa rappare. Ja. På den här tiden. Ja. I konkurrens då kanske med Leo. Ja. Det är ändå mäktigt liksom, att höra av en sån hiphop-räv som PST. Jo, men det är klart att det betyder någonting att höra från en person som hade djupa hiphop-rötter som ger de propsen. Det är klart att det stärker en så. Mm. Men då ska vi ta det kanske mest stilbildande släppet från er då. Har vi ju vulgära vovar, 12:an då. Mm. Vad minns du av den 12:an och när du ser omslaget och så här? Ja, alltså man slås ju kanske som alla andra som har blivit lite äldre av hur ung man var. Hur unga vi var när vi kände oss ganska stora på något sätt. Men vi fotade ju på Liseberg. Så då finns ju fortfarande det här lekfulla, lite bizarra och lite, alltså, en blandning mellan det hårda och humoristiska på samma gång så.
Jag minns ju inspelningen också såklart. Det var ju speciellt att få stå i en sån proffsstudio med sånt bra ljud. Och... Var det Nacksving med DC eller? Ja, precis. Så man förstod... Nationalteatern spelade. Ja, men precis. Man förstod att det var speciellt så. Så att det är klart att det var ju häftigt alltså. Sen få se den tryckt och liksom, man fick se loggan, vi fick någon t-shirt alltså. Det var ju speciellt. Ja, absolut. Och så har du ju DC har väl provat ena låten och så DJ Large då, ja, den andra. Så han började connecta med ja, också vid den här tiden. Precis. Jo, men då, det blir liksom Uppsala-fokuset där. Börjar vi ju... Ja, men Organism 12 var ju från Uppsala så att det blev en naturlig plats att vara på förutom Göteborg då. Vi började spela in på hans beats tillsammans som grupp eller som duo. Mm. Ja. Det hände ju liksom så otroligt mycket på det här 99-2000 när man tittar på din liksom rapkarriär. Ja. Du är och härjar på Hultsfredsfestivalen och får props av Outsiders i en ZTV-intervju med Pace One och Jung C. Ni sprang omkring där och rökte och freestylade på festivalen där. Ja, det kan man väl säga. Det var i alla fall så de berättade storyn. Ja, men precis. Jo, men det var ju på backstage-området där. Så blev det ju liksom lite efterfest där och vi körde ju liksom freestyle sessions sådär. Och så dök de upp där. De var där och körde liksom grejer. Ja, vi gjorde som vi brukar göra. Vi rappade. Och ni visste vilka de var då? Alltså. Ja, sen visst. Alltså, de var ju förebilder. Alltså, ja. Alltså, plockade upp grejer också från dem stilmässigt. Just den här tiden. Men du var sån på den tiden att du ville upp och rappa så fort det var mycket. Du greppade tag i den och liksom ville hävda dig. Och liksom, du skämdes inte över det här med rappen. Du bara körde på det. Nej, då var det... där och då hade jag nog kommit fram till ett självförtroende i rappen. Att jag kunde behärska liksom vilken situation som helst. Och jag kunde spotta freestyles när som helst. Vilken situation som helst, så att säga. Det fanns ett självförtroende att rappa. Du kom ju tvåa också i Fight Night-tävlingen i Danmark och i Köpenhamn. Precis. Ja. Med stora namn. Ja. Jag tror det är väl Pervers kanske som vinner. Men Professor P vinner också Fight Night året efter, tror jag. Just. Och det är liksom, det är många duktiga rappare med. Ja. Så det var också något till på med freestyle battle. Och liksom att jo, men precis. Det ingick ju också i vår, lite av vår självbild att man skulle kunna rappa spontant. Alltså det var den kulturen vi ville tillhöra. Men parallellt då med MBMA så har du också då retarderat eller verat. Ska jag ta upp de här? Du släpper 2000. Mm. Här gästade jag en promo från Loop Troop. Precis, även Cosmic är ju med. Och Cosmic är med, ja. Och sen har vi MBM är med på den här då, som också är DJ Large, Organism 12 och Seron. Ja. Den heter ju inte retarderat, leverade, men det är ju egentligen... Det är det, ja. Ett sånt, ja, men precis. Och det där blir ju liksom, det där blir dina två sista släpp i den eran, kan man väl säga. Kanske att 2000 kommer lite tidigare där. Ja. Stämmer. Ja, men den här håller jag väl liksom lite högre så där. Det finns ett hantverk i det här. Det är ju Leo som har designat omslaget. Mm. Han skickade upp. Han jobbade ju på en kommunikationsfirma på den tiden och skrev ut liksom stora blad och skickade upp till oss så att vi fick ett snyggt omslag. Ja, tvångströja i en luftballong. Ja, precis. Så det är både retarderat och eleverat så att säga. Bara det att den heter retarderat eleverade 3 när det är tvåan, det var inte av en slump utan vi gjorde så. Vi hoppade liksom över tvåan. Vi satte den som 3a. Det är väl lite udda titlar på den här också. You Thought We Left The Place. 6 miljoner sätt att jaga en älg på. Ja. Som också blev en bok av Tony Ernst. Ja, han skrev om
nedladdningspolitiken där under tidiga nedladdningsåren. Ekon satt i granen. Ja. Som också var med på lite samlingsskivor. Ja. Som Ekon satt i granen och hoppade från Tallegren. Ja. Den sjukaste svenska författarna sedan Alice Tegnér. Ja, jo men den... Och sen också Här ligger ett hund begravet. Ja. Som också blev ett organism 12-tejt. Det blev något begrepp, ett hund. Ja. Vad kommer det ifrån? Jo, vi befann oss nere i Lund på ett jam. Det var med Carmen, Timbuktu var väl där. Rascals. Rascals också, Loop Troop körde. Och det var ju en stor upplevelse att få ta Säfflebussen från Åmål liksom, i en väldans många timmar ända ner till Lund och bara komma dit och känna wow, hiphop liksom, hiphopkulturen. Man såg street dancers liksom. Det var en speciell upplevelse för oss att komma dit. Organismen har också gjort en låt om den här kvällen som heter just Lund. Ja, men precis. Och vi var väl kanske lite pådruckna och kanske lite kaxigare än vad vi borde ha varit. Så vi yttrade oss nog om att vi kunde battla och sådär. Så det blev någon form av battle där utanför när vi mötte någon person där. Av någon anledning så plockade vi från den battlen att han uttalade typ något ord fel eller något på svenska. Och jag tror inte att han sa att du ser ut som ett hund. Men liksom det var typ kontentan av vårt intryck av hans språk var att han sa typ så. Så att det blev liksom som ett uttryck från den gången. Och det symboliserar väldigt mycket tycker jag, eran liksom intern humor. Ja. På något sätt att det får vara med då. För det, de som ni battlade där då var ju några inte kände utan det var ju T.R. Ja, och Honestly. Ja, men det stämmer. Ja, just som, det. Liksom, som blev erkända rappare längre fram då. Det här var typ 98. Ja, men precis. Men det blev ju rätt så, det var lite så spänt. Det var ju nästan så det blev slagsmål där. Alltså. Det var på den nivån. Men vi var inte så jätteduktiga på att rappa då. Det var inga höjdar. Men den här med DJ Large då, vad minns du från... Den. Ja, vad är det för låta på den? Tvättäkta funken? Ja, exakt. Eller? Och så mobbade barn matematvapen. Ja. Och så tvättäkta funken. Jo. Ja, och till och Monkey Business. Ja, men precis. Ja, men där finns ju ändå kvar det här retarderat eleverade konceptet med det bizarra och liksom oväntade och språkligt kreativt. Så, vi spelade in den hemma hos Large, som jag kommer ihåg det. Så att ja, vet inte vad så mycket mer jag kan säga om det faktiskt. Lyssna på den kanske någon där ute om du inte har hört den. Den finns på YouTube i alla fall. Ja. Men 99-2000 här och du, så arbetar du med liksom, många mina favoriter än idag. Du gör med Fekal, Casualty, Nadasti, Sankofa, El Sheriffo, Öris, Akem, Hamish, Glacius, The Icy. Jag fick faktiskt, jag fick ett mess från Glacius här. Inför, han sa också väldigt fina ord. Ja. Jag sparar den ner här lite, ska se om jag kan plocka upp det här. Ja. Han skriver att ni hade några sessions och han skrev att Seron är lätt den bästa jag arbetat med och delat på micken på vår sida av planeten. Ja, ja. Och då är inte Glacius en dålig rappare heller. Det är fint. Ja. Ja, precis. Ja. Vi kopplade bra, jag och Glacius. Det blev en tajthet och vänskap där. Ja. Det finns ju till och med datum. 27 september 2000. Då hoppar du av. Mobbade barn med matvapen och lämnar rapgamet. Vad är det som händer uppe i dina tankar, i din hjärna och i ditt liv? Gör att du lämnar hiphopen? Ja, precis. Alltså då kom jag från en sommar där allt har gått bra, så att säga. Då har vi spelat på Hultsfred, Storsjöyran. Jag menar, vi har släppt vår 12:a, Vulgära Vovar. Man kan slå på radio och helt plötsligt så går ens egen låt på.
alltså det går åt rätt riktning. Vi har kontakt med Redline. Det känns som det går rätt väg liksom, rent musikaliskt. Men jag var ju en människa som var på... Jag var på flykt samtidigt, mitt i det här. Mitt i den här passionen som ju inte var spelad utan var äkta för hiphop. Alltså min kärlek, min uppriktiga kärlek för hiphop. Den täckte ju över det hål som jag bar inom mig. Eller kanske ska använda ordet sår. Och alltså min vrede över vår ekonomiska situation som barn, som familj. Alltså där blev hiphopen liksom ett slags substitut för det. En plats där jag kunde vända upp och ner på det. Från att ha känt mig långt ner i samhället, från att så att säga känt mig betrampad i samhället, så kände jag mig att nu står jag här uppe. Så en del av energin i punchlines, i liksom att vara bäst, att dissa. Såklart att det var att jag plockade upp hiphopkulturen då, där och då, den här battlekulturen. Men jag drevs ju ofta också av ett hämndbehov och att få liksom trycka ner liksom så att... En oskön känsla på något sätt? Ja, alltså... Du får ju aldrig lugn och ro på insidan. Så. Du måste ju hela tiden vidare liksom när du inte är nöjd så kan du aldrig sluta. Jag fortsatte liksom, jag drevs liksom vidare så. Och om jag hade fortsatt på den vägen så kan jag inte tänka mig att resultatet hade varit annat än en kaos i mitt liv så i det långa loppet. Någon form av destruktiv sida då? Ja, men precis. Alltså, så att hiphop blev, samtidigt som det var en uppriktig kärlek så var det också en flykt ifrån ett hål i mitt liv, en avsaknad. Så att hoppa av från musiken var inte en markering mot musiken i sig som kultur. Du tyckte fortfarande om hiphopkulturen? Ja, alltså. Ja, självklart. Alltså, jag klädde mig likadant fortfarande, men jag tog en break liksom från mitt engagemang där. Därför att det hade blivit så stort, det hade tagit så stort anspråk på mitt hjärta så att säga. Och jag behövde gå tillbaka, jag behövde reparera, jag behövde liksom ställa mig i den nakenheten som jag täckte över med min image som den hårda rapparen. Alltså jag behövde, som jag skrev i mitt avskedsbrev, att nu finns inte Seron längre, nu är jag bara David Ringbäck. Och det var så. Seron var såklart jag också. Det var mina talanger. Jag njöt. Men det var också så att en del av den identiteten var ju uppbyggd för att täcka över de hål som jag upplevde i mig själv. Det känns som ett ganska stort beslut och liksom ett moget beslut för en 19-årig att ta. Ja. Det känns mer som en kanske 30-åring eller liksom 40-åring eller så. Ja. Jo, men precis. Men det kan vara svårare om man är 40 alltså. När man kommer till 40, då är man inne i sina banor liksom. Jag kan ju aldrig lämna hiphopen nu med gateslang här som man byggt upp och sådär. Det blir svårare och svårare. Ja, men det ska du nog inte göra. Men var det liksom umgänget var destruktivt? Eller det var för mycket fest och den typen av grejer? Såklart att det liksom fanns det också. Alltså, men det var inte den viktigaste aspekten. Men det var inte det. Det handlade inte om det. Det handlade om liksom den här rastlösa känslan av att det inte är tillräckligt. Liksom. Jag måste få mer. Jag fick aldrig nog så att säga. Det var inte så att nu är jag framme. Nu är jag nöjd. Ja. För annars så kan jag ändå märkt att hiphopen kan vara någon form av
nästan religiös upplevelse. Ja. Alltså att det kan ersätta religion. Ja. Att det nästan är som en religion. Jo. Hiphopen. Man lever och andas hiphop. Jo, men det var så. Jag levde hiphopen som en religion. Det var min religion. Jag är ju uppvuxen med en kristen tro, en erfarenhet, en positiv erfarenhet av tro på Gud. Fått med mig det hemifrån, i min uppväxt, i kyrkan. Jag känner inte någon liksom splittring i relation till det. Men under tonåren så var det som att jag tror på hiphop nu. Och det här med KRS-One's hiphop temple, liksom. Ja, det var nästan så vi skulle åka dit. Alltså, vi upplevde hiphop som en slags sanning med stort S. Så var det. Och jag tror att många som tillhör subkulturer kan skriva under på det. Jag menar, det är bara att kolla på reggae och rastafari. Alltså, religion och musik, de ligger liksom... kan ligga rätt nära varandra. Och det kan ju ha samma funktion också. Det kan ha samma funktion. Att få tillhöra en kyrka eller få tillhöra en subkultur. Det kan ju vara det samma känsla av att man tillhör någon. Ja, men så är det. Människan vill inte vara ensam. Människan vill få ett namn och en identitet. Människan vill vara en del av en familj. Vi vill ha bröder och systrar. Vi vill känna omsorg, så att det vi skapar i hiphopkulturen, vi skapade i hiphopkulturen och fortfarande, det är den här känslan av samhörighet, att liksom, vi hör ihop. Liksom. Det räcker ju att man träffar en hiphopare var som helst i Sverige, så bara, du är hiphopare, eller hur? Ja, bara, har du hört Loop Troop senaste? Liksom. Alltså man känner igen varandra bara på små subtila grejer, hur skallen var rakad. Liksom. Ja, och det är ju över gränser också. Alltså, när jag har varit ute i Europa och sådär, och i USA. Ja. Alltså, jag börjar ju snacka med folk om hiphop. Jo, man har en connection. Jo. Att den identifikationen, identiteten, är större än den nationella. Ja, det är speciellt. Det är ganska häftigt. Liksom. Och så är det väl med kristendomen också. Alltså, den är ju verkligen global på det sättet. Så är det, så är det. Det är ju liksom, om man ska använda ett stort ord, det handlar om liksom, så att säga, ande. Alltså du har gemenskap på en andlig nivå. Alltså det går bortom bara det yttre, liksom, utan du känner, du klickar på djupet. Du har någonting djupt gemensamt med en annan människa. Mm. Jag tänkte att du skulle få äran att läsa ditt avskedsbrev till hiphopen. Ja. Se om det flyger 24 år senare då. Ja, precis. Men det är ganska häftigt då, liksom, att skriva ett sånt brev. Jag tror inte det har gjorts många gånger inom hiphop. Och samtliga medlemmar i MBMA skrev också svar sina egna reflektioner och brev på det här. Liksom. Ja, men precis. Jag kände att jag behövde förklara. Alltså, och det jag behövde förklara och det jag ville kanske förtydliga, det står ju här också. Det var ju att det handlade inte om ett avståndstagande från musiken. Alltså, jag vill gärna komma bort ifrån den bilden att religion och musik, ja, det är två olika sektorer som inte har någonting med varandra att göra. Alltså, så du fortsatte att lyssna på hiphop? Ja, kanske första åren där. Så är det lite som att jag pausar det. Jag behöver få något annat i mig. Jag behöver få tillbaka sången. Liksom. Så jag lyssnar på den sång som jag är uppvuxen med. Men sen dyker hiphopen upp ganska tidigt igen. Och jag blir tagen av den när jag får höra den igen. Ja. Vad ska vi se vad det är okay. Du säger här då? MBMA-lyssnare och andra intresserade. Jag ska fatta mig så kort som det går. I onsdags, 27/9, mötte jag Gud. Nej, det är inget galet skämt. Ej heller något billigt reklamtrick. Jag gjorde verkligen det. Uppvuxen i en kristen familj fick jag en naturlig barndomstro. Men när jag kom upp i tonåren började jag tvivla och ville leva mitt eget liv. Utan inblandning av någon gubbe i himlen. Det var då jag började rappa. Hiphop blev min gud
Och all min energi och uppmärksamhet gick åt till detta. Felet var att jag inte blev den människa jag skulle vilja vara. Alla mina tankar kretsade runt mig själv och mina texter. Visst kunde jag väl bry mig om andra människor, men jag blev helt enkelt för självupptagen. Jag tyckte det var mer än kul att rappa. Det var mitt allt. Och jag skulle hur lätt som helst kunna sätta mig och skriva en ny text. Det skulle säkert vara hur roligt som helst. Saken är bara den att jag inte tror att det är meningen med mitt liv. När Gud kom till mig i onsdags gjorde han det med erbjudandet om att jag skulle få följa honom och den väg han berättat för mitt liv. Jag var helt enkelt tvungen att bryta med allt det som tidigare bundit mig och hindrat mig från att leva det liv som är rätt. Det är inte hiphop i sig som får mig att sluta. Att rappa är absolut ingen synd eller fel. Men det har blivit så tydligt för mig att det skulle och hade kommit i vägen för min relation med Gud. Jag tror att jag nu kan få vara med och tjäna andra människor och inte bara mig själv. Att böja sig för något som är högre än en själv är svårt för de flesta människor att förstå. Särskilt om det innebär att man måste sluta med något som man älskar att hålla på med och verkligen ha talang för. Men för mig handlar det om något mer än att bara sluta rappa. Jag tror på ett liv efter detta i gemenskap med Herren, Jesus Kristus. Det är det värt att offra allt för. Inga props i världen snuddar den frid det innebär att släppa in honom i ens liv. Vidare vill jag påverka att det här inte på något sätt beror på bråk inom MBMA. Det här beslutet tog jag i min ensamhet, helt opåverkad av andra människor. Det är ett helt personligt val. Intellektuella kan få tolka det här hur de vill. Folk kommer att idiotförklara mig och har gjort det. Jag kräver inte förståelse. Jag hoppas bara att jag genom att berätta detta så här kan få någon att tänka efter lite. Jag hoppas även att det framgår i det jag skrivit att jag inte på något sätt bagatelliserar hiphopkulturen och dömer i alla er som tar del i den. Fortsätt att breaka, måla, rappa, DJa, recensera, marknadsföra och så vidare. Men sök i alla fall sanningen av hela era hjärtan. Det är värt det. Om ni nu orkat läsa detta vet ni nu anledningen till att jag hoppar av MBM och min musikkarriär. Jag önskar samtliga av mina tidigare kollegor, alla jag någonsin arbetat med och alla ni andra all lycka i era karriärer och liv. Kontentan av det här brevet är i alla fall att Zeron är död och att en ny människa är född. Fred. David Ringbäck, tidigare känd som Zeron. Mm. Vad får du för känsla i kropp och själ då, när du läser det här? Ja, det var ganska bra formulerat ändå. Av en 19-åring. Jag vet inte om jag skulle kunna göra det bättre idag faktiskt. Det känns som att jag säger det som jag fortfarande säger. Och det har varit viktigt för mig att komma tillbaka till att säga det här igen. Så att min väg tillbaka till musiken nu har liksom blivit en slags konkretisering av det jag skriver. Att jag tog upp hiphopen igen och började rappa igen. Ja, men idag ser du ingen motsättning med att rappa och din tro? Nej, inte då heller. Det jag såg som motsättning var ju min rastlösa livsstil och min inställning som rappare där och då. Och min självupptagenhet och mitt väldigt egocentrerade sätt att leva. Så. Och jag har fått gå en väg bort ifrån det. Alltså att få skaffa familj och leva liksom ett vardagsliv bortom musiken och bortom scener. Och bara vara mig själv och möta svårigheter och inte fly från dem in i en identitet. Så det har gjort att jag idag känner att när jag rappar, när jag skriver, så gör jag det utifrån inte en brist. Inte utifrån det här liksom mörka hålet som hela tiden drog i mig, utan jag står på något sätt på lite tryggare mark
Det betyder inte att jag är immun mot självupptagenhet. Inte alls. Men jag rappar utifrån en annan premiss idag. Jag tänker också att textförfattare kan vara ett sätt att liksom komma ur hålet. Alltså, att man använder som terapi. Jag tänker de flesta, IMBM och de andra kanske också använder rappen och textförfattaren som en terapi. Och bli en bättre människa. Inte liksom på något sätt hantera sina känslor. Jag tror att det är få rappare från liksom min generation som inte börjar och skriva så här reflektivt och vad gjorde vi av livet och alla säger så att säga samma sak så. Men det var ju många som blev förbannade och till och med här liksom besvikna och ledsna här att du slutade, speciellt de du rappade runt och kollegor och Gidappa tidningen som var aktiv på den tiden samlade lite allmänna röster om ditt avhopp och sådär, för du hade ju verkligen en ljus framtid om man tittar på rappen då. Jag har liksom samlat lite vad du hade på G då. Du hade en låt med MB och Glacius som heter So Much, So Nice, som aldrig fick se dagens ljus, som man gärna hade velat höra, men jag vet inte om vem det är som sitter på den idag. Diddy Dania ska ha gjort ett omslag till en kommande 12 med dig som heter Kick Him In The Girl. Vad minns du av det? Stämmer det eller? Ja, precis. Jo, men det var nog ett projekt, mitt gymnasieprojekt, vad kallar man det för, någon slags examensprojekt på gymnasiet. Ja, projektarbetet var hiphop, så det var nog att spela in den här 12:an där, och då var ju en av låtarna So Be It med Casualty och Sankofa, skulle jag varit med på den. Så då hade vi kanske 2-3 låtar, så det var en liten mini-EP på G där. Så mycket mer har jag nog inte att säga. Nej, men Daniel trodde att han kunde vaska fram omslaget. Så är det okej om man hittar det där? Omslaget blir bra. Ja, det går bra. Ja. Stå fram. Men ni spelade också in, du och Organism 12 spelade in 5 låtar i Redline. Ja. Varav 3 tror jag är ute i alla fall. Skitmycket stryk, hårt att vara barn. Och få lirar i gamet. Men det ska finnas en låt som heter Hojta. Tydligen också. Sen spelade du en låt med Sankofa som han tappade bort på en minidisk. Just det. Men sen också kanske den allra liksom största genombrottsgrejen var att du la en låt med Fattar du till deras debutalbum Hack. Precis. Mer bounce. Vad minns du av inspelningen med Fattar du och den låten? Ja, alltså jag minns, Fattar du med Värme, goa killar, de var liksom så här, när man kom upp till Stockholm, då var det liksom, då kändes de som ens polare så, de var liksom så, ja, de var vänliga personer, så att jag sov väl över hos Mackan och liksom hemma hos hans föräldrar så, och så dagen efter så spelade vi in min vers, det var redan planerat. Jag hade skrivit den innan så. Så jag vet inte när, var och hur vi bestämde oss för det. Men det fanns planerat att i samband med att jag var här en gång så skulle jag lägga den versen. Och på den vägen är det. Ja, spännande. Men är det något mer som man har missat där? Liksom, som Seron, vad ska man säga, 1.0 gjorde? Ja, nej. Det finns säkert saker. Vi spelade ju in på helgerna så där demogrejer, verser och så, men det är ju inget, det finns ju inte kvar, inget som är sparat så där. Men trots det här brevet du skickade, så det tog inte lång tid ändå för en comeback. Du gjorde en kristen comeback då med Vertical när ni spottade kristen rap. Precis. Hade en liten intervju i Sveriges Radio och ett live-gig i Karlstad då, 2003 mot 2004. Precis. Men det blev liksom inget mer där och då. Vad minns du av det? Nej, men det lite så här, alltså frågan dök upp inom mig. Musiken fanns där. Skulle jag kanske på något sätt använda det här någon gång? Och Vertical fanns i min närhet. Han hade också gjort en vandring från ett liv ett liv i, så att säga, ja,
i det här hålet så att säga, som jag också levde i, till att finna fullhet och frid i Gud. Så vi kopplade i det och i musik också. Han hade ju utrustning, vi spelade ju in den här första kassetten där med MBMA hemma hos honom. Så att det var väl hans grejer liksom som vi spelade in på. Så det var på något sätt att få utlopp för den känslan. Ska jag testa på det? Ska jag göra det? Men det fanns inte riktigt den här... Ja, det landade inte riktigt. Det var som att det tände inte till. Det var kul alltså, när vi gjorde det. Det var kul att spela in. Det var kul att stå där på scen. Men det rann ut i sanden på något sätt. Och livet tog oss i en annan riktning. Sen flyttade vi till Brasilien. Inte jättelångt efter det. Och då var det var dags för en annan resa där. Ja. Ja. Det blev inte mer, men det är bra låtar. Ja. Men det är svårt att få tag i. Ja, precis. Det är lite underground. Och finns på någon SoundCloud någonstans. Och sådär då. Men sen blev ju alla glada när åren gick och du kom tillbaka då 2021. Ja. Och du är tillbaka med Pionjär. Just. Shout out till Pionjär. Ja, någon sorts live... aktigt, eller vad man ska säga, ja. med sång och ja. Lite mer andlig, mellan stjärnorna och grus då, en EP. Ja. Och du skapade också gruppen Profetisk Paradox med Kuya One. Mm. Släpper två EPs med honom och sen du bara matar ut grejer där, liksom nästan maniska år här nu, de sista tre. Strangers and Citizens, 2022 album. Med Dr. Rocken eller D-Rocken släpper du två album. Ja. Ett 2022, ett 2023. Mm. Mystiken i Myrstacken EP. Mm. Och Ljus album 2024. Mm. Och Utanförskapelsen nu har du släppt ett till album. Så jag har liksom, bara på de här två åren har jag liksom varvat. Just två gånger om allt som du gjorde med MBM och detta det att leverera det nästan. Mm. Och du har samarbetat med många gamla klassiker, alltså namn som du har jobbat med förut. Som då Sankofa har gjort en låt med nu. Du har gjort låt med Weirdwolf, eller Allspeeds, och Fekal. Men också plockat upp lite yngre och nya förmågor, eller folk som kanske lyssnade och såg upp till dig. Som Mörkgrå, Örk från Trainspotters, Bjarne B, Hibiscus från Göteborg, Menter och Astrala. Alltså du har dina liksom klor ute och jobbar med spännande människor. Ja det har varit jättespännande och jag har på något sätt varit angelägen om att göra det här alltså utåt. Koppla med folk. Det är klart att det finns de som känner kanske en slags misstänksamhet. Ja, vad vill den här snubben? Liksom? Den här frikyrkosnubben. Liksom? Men när man känner att det finns en respekt. Så att man möts liksom, utanför bilderna av varandra. Så då har det kunnat bli samarbeten som är jätteroliga. Du nämnde inte Just där, eller? Nej, Just också. Just, ja, precis. Från Norrköping. Grym rappare, alltså. Och det har ju också varit så här att jag har upptäckt vad mycket bra rappare det finns i Sverige. Alltså, vad som har hänt så. Så det har varit roligt. Verkligen förmånligt. Mm, verkligen. Och jag tänkte jag skulle citera Organismen från Att bygga en bro. Mm. Han lägger en rad om det här då, som jag tyckte var kul i sammanhanget. Och han lägger: gamla spöken dyker upp, när ska de lära sig? Säg till Seron att jag än idag springer djävulens ärenden. Mm. Trodde ju han skulle vara riddare nu eller på något kloster. Ändå lite självupptaget av han att komma tillbaks till påsken. Ja, det är feta rim. Det är det ju. Ja. Men det är det här mörkret, men också lite humor. Ja. Eller liksom, man får väl ta det med en nypa salt. Jag tar det med en nypa salt. Jag tar inte illa upp. Men har du haft någon kontakt med dina gamla MBM-medlemmar? I samband med släppet med Pionjär så sökte jag kontakt med alla. Jag tyckte att det var schysst att göra det. Fick inte tag på allihop. Man kan väl säga att liksom
det är svårt att överbrygga så många år av avstånd. Och sen är det lätt också att man, om man går in i ett samtal igen, att man på något sätt försöker låtsas som att inget har hänt. Och då skär det sig så. Så att vi, det, just nu så har vi ju ingen kontakt så. Men jag vill inte... Nej, varken Leo eller PSTQ släpper ju någon musik idag knappt. Nej, just. Men det hade ju varit ett spännande möte rent... Såklart. Ja, men vad ni är idag, liksom, organismen släpper ju fortfarande massa musik. Ja, ja. Jag är öppen för det, men det hör kanske till... Det hör typ till det privata, liksom, inte offentliga så. Nej. Ja, men det finns, ju, det finns ju många andra. Jag ska hälsa från Casual T idag till exempel, som jag pratar med. Liksom, så att, han rappar inte så mycket heller nu, liksom, tyvärr. Men kanske låt med promo på engelska, man vet inte. Ja, gärna. Men jag har ju med mig lite frågor från gatuslangföljare och lyssnare som jag såklart vill ta med mig. Innan vi går och käkar lunch. Gott. Jag börjar med första frågan här då. Vet Zeron om att han är Sveriges viktigaste rappare genom alla tider? Ja, precis. Det blir ju en subjektiv fråga. Det kan ju finnas någon som ställer den frågan till en annan person. Så att jag vet inte ens hur man svarar på en sån fråga. Jag kan väl säga att liksom en kombination av tur, påbrå, liksom, anlag och DNA, just den stunden, och någon form av gudomlig favör gjorde att jag kunde lära mig att rappa bra. Det gjorde jag inte från början. Jag nämnde de här personerna som skrattade åt min första inspelning. Så jag har gått den vägen från att vara en whack MC liksom, till att leta mig in i hur flowar man, hur rappar man, hur skriver man. Så att, men att jag känner mig glad över att jag kan rappa. Och när jag får höra folk säga du har påverkat mig jättemycket. Liksom, jag börjar rappa till stor del på grund av dig. Det är klart att jag blir glad av det. Det är så, men jag kan också känna mig förundrad för att jag är fortfarande den där killen som växte upp i en fembarnsfamilj som pantade burkar och liksom hade ett par jeans liksom, och inte kunde betala för skolutflykten. Liksom. Ja, på den nivån alltså. Ja. Men här är ju någon som undrar hur du gick från demo på band från TDK till att dissa scenen rätt igenom på radio, ibland TV2. Ja, gjorde jag det? Det är väl radio lägger. Ja, precis. Jo, men just det. Exakt. Men jag menar, lyckades jag dissa hela scenen inte, på SVT? Det är väl någon som ska vara lite rolig och fyndig. Ja, men hur gjorde du det? Ja. Det var en resa där då. Jo, men det, så var det ju. Alltså, vi var ju liksom... Vi gick ju från att släppa kassettband till vinyl. Liksom, till att vara med på Svensk Underjord, Redlines CD-skiva. Till att det började spelas låtar på radio liksom, och vi fick stå på Hultsfred. Så att liksom vägen fram tills dess jag slutade, sen fortsatte ju den för de andra. Då. Den var ju liksom från det obskyra, alternativa, subkulturella till någon form av mindre genomslag ändå i populärkulturen. Ja. Här är nästa då. Erkänn att allt var PSTQs fel. Jag vet inte om de menar att det kanske var PTQs fel att du hoppade av. Ja, det var han som var så okristlig kanske. Ja, det var en sån väldigt svår fråga. Och så liksom jätte... Var liksom... Ja, det var hans fel att han liksom spillde ut ett glas en gång. Alltså, då var det hans fel. Mitt fel när jag spillde ut ett glas. Alltså, det kan tolkas hur som helst. Jag vill inte säga någonting. Nej, vi lämnar det. Nej. Berätta om Nadasti. Precis. Det var också en kille som lite som Glacius där, som man klickade med
vad gäller det kreativa. Och han hade det här västkustfascinationen som jag också hade börjat få där. Västkusthiphoppen och liksom alternativ hiphop från Kalifornien. Vi hade väldigt roligt tillsammans när vi träffades och spelade ju in tillsammans. En låt om Men in Green. Ja, Men in Green. Det var det enda ni spelade in. Ja, men faktiskt. Men det var liksom så här, vi kunde ha gjort mer. Vi ville göra mer, men sen... Ja, han är en av mina favoritrappare. Han är en av mina favoritrappare. Från det här landet, otroligt. Oerhört talangfull, mycket duktig. Mm. Sen har vi det här då, om du minns, om du har sett den här freestyle SM-battle mellan Organism 12 och Beväpnad Tjockis. Där han lägger av den, gör som ser hon sluta rappa för Guds skull. Ja, jag har hört den raden. Ja. Precis. Men jag följde liksom inte med i den, det som hände där. Så att nej. Jag var inte... Men du kan ändå le lite när du hör en ja, sån alltså, rad. Ja, alltså det är fyndigt. Det är fyndigt. Mm. Då tar vi den sista frågan här då. Vilken är din personliga favorit? Rad från tiden innan din comeback? Alltså, det finns ju en fet rad som jag inte vet om jag kan formulera den. Men det är ju någonting i stil med... liksom, alltså, jag rimmar på någonting med Achtung liksom, på tyska där. Det är något sånt. Liksom, till och med i Tyskland är de rädda för mig. Achtung, liksom... Jag kommer inte ihåg formuleringen där, men det är från Rätt att eleverad låt. Okej, ja, men då får vi söka oss ja, till den. Ja, precis. Den är lite rolig ändå. Ja, grymt. Ja, stort tack för att du ville sitta här och prata med mig om ditt liv och din musik. Tack för att jag fick komma hit. Det är en ära för mig. Ja, här. Kul, tack. Ja, grymt. Ja. Got the slam, got the slam, got the slam, got the slam, got the slam.